Vid Ringsta i Östra Eneby socken strax utanför Norrköping ligger ett gravfält med 150 registrerade gravar. Gravarna är merparten ifrån äldre järnåldern, men det finns också gravar ifrån yngre järnåldern här. Ett 60-tal av gravarna undersöktes av Arthur Nordén på 1920-talet och kan genom de fynd som då framkom dateras till tiden cirka 200-600 efter Kristus. Det vill säga romersk järnålder, folkvandringstid och vendeltid. Om man är intresserad av historia och arkeologi i Östergötland är det svårt att inte stöta på arkeologen Arthur Nordén. Han föddes den 22 december 1891 i Norrköping och avled den 3 oktober 1965 i Stockholm. Han var svensk arkeolog, journalist, filolog, teaterhistoriker, manusförfattare och lärare. Han arbetade som journalist åt bland annat Norrköpings Tidningar och Stockholms-Tidningen. Arthur Nordén är med sina många utgrävningar och sin stora skriftliga produktion en tidig portalfigur inom arkeologin i Östergötland. Han kom även i kontakt med regissören Maurits Stiller. Nordén erbjöds ett treårsavtal med den nybildade svensk filmindustri och kom även att bli manusförfattare och sekreterare åt Stiller. Nordén sägs vara den som har gett Greta Gustafsson sitt artistnamn, Garbo. Av olika orsaker kom Nordén och Stiller att gå skilda vägar. Mycket beroende på att Stiller flyttade till USA 1925 för filmproduktion i Hollywood. Ringstagravfältet har varit plats för en hel del arkeologisk verksamhet. År 1855 kom Ringstagård i Carl Johan Lundbergs ägo. Lundberg kom att intressera sig för ägornas rika fornminnen på så sätt att han utan tillstånd lät restaurera flera av gravarna. För att, och jag citerar, förhjälpa dessa många fornminnen till sin rätt, slutcitat, lät han dessutom plantera en mängd olika träd, buskar och vildrosor på och invid gravarna. Vad som är unikt med gravfältet vid Ringsta är att det finns flera gravar med ekrar. Och det är precis som det låter, det som ekrarna i ett hjul. I övrigt är det ganska ovanligt i Östergötland. Däremot i Mälarområdet, där är det vanligt. Där finns det ekrar i både tresidiga och runda stensättningar. Hjulkorsgrav heter en gravtyp med en rund ring med ett kors i. Och sen den här. Precis en väldigt snarlik gravanläggning finns på Jordbrogravfältet. Men den här är gjord av mycket större och grövre stenar. Och varför? Vad betyder det? Ja, det vet vi faktiskt inte. De påminner om hällristningar från Tanum som liknar ett solhjul med precis samma koncentriska cirklar och ekrar som går in mot mitten. Men de är ju flera hundra år äldre än vad den här graven är. Men det här är rätt typiskt för äldre järnålder. Gravarna kan i stort sett se ut precis hur som helst. Det är inget problem med fantasin där inte. I början av 1900-talet besöktes Ringsta av dåvarande kronprins Gustav Adolf som hade ett stort arkeologiskt intresse. Han skrev till och med en artikel om fornlämningar i trakten kring Norrköping. Gravarna på Ringsta har typiska former för äldre järnåldern. Och de har påfallande välbyggda kantkedjor och mittrösen. De första arkeologiska utgrävningarna i Ringsta utfördes under åren 1913 och 1915 av docent Nils Åberg. En av de gravar som Åberg grävde
var den mindre utav de två hjulformade ekergravarna. Graven var starkt skadad av planteringar som doktor Lundberg anordnat i graven, och dess hjulform i ekrar hade också restaurerats av samma man. I graven påträffades enbart spridda keramikskärvor. År 1916 påbörjade så Arthur Nordén sitt stora projekt i Ringsta. Under åren 1925-1928 undersökte Arthur Nordén ett stort antal gravar på gravfältet. Gravfältet består sammanlagt av 150 registrerade gravar som med undantag av tre kvadratiska stensättningar och de två hjulformade ekegravarna utgörs av runda stensättningar. Nordén delade in gravfältet i en östlig, äldre del och en västlig, något yngre del. Undersökningen av gravarna inleddes med en totalundersökning utav två stensättningar där hela graven med stenpackning och allt utgrävdes. Då inga fynd framkom utanför själva gravgömman i centrum utav graven begränsades det fortsatta arbetet till att enbart undersöka gravarnas mittpartier. Efter undersökningen så återställdes gravarna. En vanlig gravtyp under äldre järnåldern är de fyrsidiga stensättningarna. Vi har ju visat den ifrån gravfältet på Nässja, och den är ju en dröm av tydlighet. Men här på Ringsta har vi tre stycken. De ligger precis efter varandra här. Och de är ju inte alls lika tydliga som den i Nässja. Men det är faktiskt så här som stensättningarna normalt sett ser ut ifrån äldre järnåldern. Den från Nässja, den är ett unikum. I de av Nordén undersökta gravarna framkom bland annat brända ben, keramik, söljor och remmande beslag av brons, glaspärlor och spännen av brons. Dessutom påträffades två ringnålar. En av dessa nålar har daterats till 600-talet. Det är det yngsta föremålet från gravfältet. Förutom några mindre antikvariska kontroller har inga större undersökningar utförts i Ringstaområdet efter Arthur Nordéns tid.